för att många barn ska lära sig om sina rättigheter, så tänkte vi att det måste finnas, som ni föreslog, så är det en bra sätt att för de som inte kan läsa, att det kanske finns bilder. Och så kanske när man ser en bild eller en symbol på någonting så kommer man ihåg, just det, jag har ju rätt till det där. Och då har vi tänkt att ni ska hjälpa oss att säga, i varje sån här lapp så står det en rättighet, till exempel. Alla barn har rätt att leva och utvecklas. Och då kan ni antingen rita en symbol eller en teckning, eller det ni tänker på när ni hör att